Idag sparkade Miljöpartiet sin gruppledare i Botkyrka, Ali Khalil, som erbjöd Moderaterna 3000 av den lokala moskéförsamlingens röster om de fixade bygglov för en ny moské. Det var såklart lite korrupt, men den stora frågan är varför han försöker valfuska åt ett annat parti. Det är jättekonstigt. Och församlingen tjänar ju på det här minst av alla, för nu kan ju inget parti bygga den moskén där oavsett. För då kommer alla undra så här, vad är det för halalhund begraven här?